Hallå? Mamma? Jag har haft en mardröm. Jag är lite rädd. Åh, mamma och pappa. Äntligen hittar jag på er. Mamma, pappa, jag har haft en enorm mardröm. Vänta nu. Mamma och pappa verkar inte riktigt normala. De står och tjafsar om någonting. Det är någonting som är skumt med dem. Låt mig ta fram min gigantiska utomjordingsspanare. Yes, yes. Okej, vi ska se. Mamma? Okej, mamma ser normal ut. Det är bra, okej. De vet att de kan lita på henne. Nu ska vi se pappa då. What? Pappa är en stor fläskig alien. Okej, fram med vapnet. Jag är ledsen. Vi måste förgöra dig, farsan. Boom! Oh, nej! Vi uppfattade min egen pappa. Oh, brutal! Så låt oss se. Det här spelet går alltså ut på att hitta alla aliens. Så har det kommit en massa aliens invaderat våran stad, okej? Okay? Och vårt mål är att använda våran alien-apparat och försöka hitta alla aliens. Okej, okay, hej. Okej, okay, hon verkar helt okej. Okay. De står och snackar med varandra. What? Vi har en alien här! Okej, okay, vad är en alien där? Vi ska se här borta. Oh, pizza. Mums, vill i bubblan. Vi ska inte kolla efter pizzan nu, Tommy. Vi ska kolla efter andra. Oh, du står och dansar. Okej, då står och dansar. Jag gillar det. Jag approvar det. Jag menar, det kan inte vara en alien som står och dansar. Jag menar, wow! Det var en alien. Okej. Okay. Alien har lite mus, det måste man ändå säga. Men jag är ledsen. Inga aliens ska få finnas i Tommys värld. Det är rätt brutalt. Jag menar, jag vet inte. De kanske är jättesnälla. Eller hur? De kanske är supersnälla. Vad håller jag på med? Jag vet ju ingenting om vad de vill med egentligen. Vänta, vem tar de här varor som var en alien? Oh, man ser uppe i vänstra hörnet där också. Så ser man hur många aliens som ska finnas på det här spelet. Okej, vi ska ufa en av dem. Jag tror det var han. Boom! Oh my god! Okej, det där var brutalt också. Så, vi har nu kommit nästan halvvägs på den första världen. Det ska bli så sjukt coolt att se vad mer man kan göra. Man kan uppgradera sig fler vapen också. Jag antar att man får ett nytt vapen om man klarar av hela den här världen. Oh, vi är på toan. Hej, tjena, där är morsan och farsan igen. Men vänta nu. Jag vet ju vem som är vem. Morsan är ju inte en alien. Så var det ju. Okej, okay, nu ser hon ingen alien. Och du är absolut en alien, farsan. Sluta vara en alien. Det är inget kul, okej? Okay? Jag tycker inte om att aliens går på min toa och använder den. Så, uff. Bye, bye. Så den stora frågan är, kan vi gå noob to pro till hacker, mina vänner, i det här spelet? Det ska bli jätteintressant att se. Okej, okay, vi går upp en trappa här. Så vi har alltså snart eliminerat alla Oh, här var det ett stort gäng. Okej, okay, det är några som ligger i sängen där. Och sen så är det någon annan. Okej, vi gör så här nu. Vi börjar med att scanna rummet. Okej, all right. What? Där är min mamma och pappa nu, tror jag det är. Eller så är det någon... Oh, där hade vi en alien. Men det ska finnas två aliens i det här rummet. Vänta nu. Det finns bara en till person det kan vara då. Japp. Alien sitter och kollar på lite människo-tv, verkar det som. Så vi uffar den där, kan bajsa den. Och sen så uffar vi den sista. Och försök inte gömma dig där bakom, jag ser dig. Boom! Oh, jag undrar vad som händer ifall man skulle ufa en människa. Vi testar det nästa runda. Knack, knack, hallå, det är bara Tommy här. Absolut, jag ska bara in och kolla om det finns någon. Vänta, va? Jag ser ingenting. Hallå? What? Det är helt mörkt här ju. Wow! Oh, vänta nu! Du är två poliser här. Tjena, konstapeln, jättebra att den kom här. Jag har haft lite problem med aliens invasion här, va? Wow! Vänta nu, han stängde dörren. Hey, yo! Öppna dörren igen. What? Nu är det en annan här. Hallå, är du en alien? Oh, okej, vi ufar honom. Boom! Okej. Vänta nu. Jo, fan. Så. Jättebra. Så vi lyckades ofa en alien. Och nu är det någon annan som ringer på. Förmodligen är det kanske farbror polisen igen. Hallå? Hallå? Okej. Wow, det är en hel familj. Barnet är inte en alien. Pappan är en alien. Okej, snabbt byt vapen. Byt vapen och ofa pappan. Åh, nej, vad brutalt. Stackars familjen. De visste inte om att deras pappa var en alien. Och här är vi polisen igen. Jag får med att det var den högra som är... Japp. Den högra är en alien. Bye, herr alien. Hans kompis sprang därifrån. Stackaren, han har gått runt och trott hela livet att hans bästa kompis i polisskolan där har varit hans absolut bästa kompis. Och han har trott att han var människa. Men det visade att han var en alien. Och nu kan vi faktiskt claima ett nytt vapen. Okej. Låt oss se nu. Vi ska gå in på vapen. Så tror jag att vi kan vara... Yes! Kan vi få ett helt nytt vapen nu? Och jag vet inte riktigt vad det gör. Jag antar att det är ufar mer effektivt. Och det här tror jag kan vara sista leveln inom... Har vi kommit in? Vi har kommit in i alien. Vänta, här är alla aliens. Vänta nu. Gå inte fram till mig. Jag har ett vapen. Ursäkta. Okej, jag måste använda det. Boom. Okej, vi uppar alla här. Åh, det här vapnet är så bra. Det här vapnet är riktigt OP. What? Okej, vi glider vidare här. Wow, kolla, vi ska rädda alla de här personerna. Alla de här personerna som bott i den här staden. Och det är de vi räddar nu. Varför har aliensna tagit de här till fånga? Skriv ner i kommentarsfältet ifall ni har någon konstig idé på vad som skulle kunna vara anledningen till det. Okej, kan jag skjuta er? Nej, jag ska inte skjuta er, vad håller jag på med? Wow,
Så då kan vi se, mina vänner, att vi har klarat av första leveln, eller första nivån, och var jättemånga kvar. Helt galet ju! Så då drar vi vidare och fortfarande många utomjordingar kvar. Oh, här är en familj. Hallå där! Jag kommer från utomjordingskommittén. Eller, nej, inte från utomjordingskommittén, utan jag ville bara kolla om det finns några utomjordingar. Barnen är inte... barnen är inte utomjordingar. Bra. Väldigt coola moves. Jag gillar att alla coola moves. Pappan är inte en alien. Då finns det bara en kvar det kan vara. Ser du, mamma försöker spela lite dum. Hon bara, nej, jag vet ingenting. Gå härifrån. Ja, jag tycker att du ska dra härifrån, Tommy. Men napp, napp, napp. Vi tar fram vårt stora vapen och eliminerar. Woo! Just det, vi har fortfarande inte testat att UFO en människa. Vi måste testa det nästa runda. Och då glider vi in i ett kök. Då käkar cupcakes. Jag är så sugen på cupcake. Är det någon som kan komma och göra en cupcake med det? Jag hade varit riktigt rackad skott, kan jag säga. Vänta nu. Okej, människa. What? Alla de här är människor. Vänta nu. Vänta, hon går någonstans. Det är något som plingar på dörren. Nej. Vem öppnar hon? Vänta, låt inte luras. Han ska hålla på att ställa frukt och grejer. Men vänta, vi sa att du skulle ofa människa. Vi testar ofa henne. Oh my god, nej. Jag lovar att göra någonting. Ser ni, utomjordning drog fram ett eget vapen och skulle eliminera mig. Hallå. Okej. Era små knasbollar. Vi ska inte hålla på att eliminera människorna. Det är inte det vi ska göra i den här videon, eller hur? Så vi gör så här nu att vi väntar på att han ska plinga igen. Pling plong, hallå. Då står han där och då får han smaka på Thomas fläskiga pistol. Nej, den gubben gick inte. Så då har vi kommit in på ett café. Det lokala caféet verkar det som. Hallå, what? Vänta nu. Vi har två snailins här och jag hittade en på en gång. Okej, vi tar upp för den, boom. Okej, ni kan väl lugna. Tommy fixar... Vänta, ni började springa ut. Vilka drama. Alltså, du skapar väldigt mycket drama här. Jag tror jag hittade den sista. Den här alien står där och bara... hallå där. Skulle jag kunna få en liten matbit? En människomacka vill jag ha, säger hon. Men då är frågan, varför säger hon människomacka och inte bara macka? Jo, det är för att hon är utomjording. Då tar vi fram och puffra och uppfyller upp för honom. Tommy har återigen räddat situationen. Vänta. Det finns en, två, tre stycken utomjordingar. Okej, vi börjar här för vänster. Boom, det vi hittar en direkt. Du märks att du börjar bli mer och mer pro på det här. Där har vi en till, ser ni? Där kommer bli... Vänta, det fattas sen. Vi ska totalt ha tre stycken utomjordingar. Vänta en sekund nu. Är det någon som gömmer sig i busken här, eller? Vänta, där. Han står där borta och smider sina onda planer. Ser ni det? Okej, så då vet vi faktiskt. Då vet vi vad vi ska göra. Okej, börja move för den där som är ensam. Bam! Okej, jag har inte gjort någonting. Hon springer därifrån. De andra märkte ingenting. Vad bra. Okej, då tar vi ofa den där utomjordingen. Och sen så tar vi ofa den där utomjordingen. Och då har vi fått alla tre! Boom! Okej, då kommer vi in i samma rum igen. Alltså, den här familjen har lite otur. För att det kommer aliens hela tiden och vill... hallå? Vänta, det är någon som gömmer sig någonstans. What? Kolla, den som sitter under den där konan. Du skojar med mig. Hade inte jag haft det här... Om inte jag hade haft den här röntgen utomjordingsmanicken, då hade inte jag sett den. Han sitter och typ och... Jag vet inte vad han gör riktigt. Okej, vi tar fram vårt vapen. Boom! Du tror att du kunde gömma dig under konan. Men nopp. Ejo, mina vänner. Jag har nu ett nytt vapen. Så var den där puffran. Jag vet helt ärligt inte riktigt vart vi är just nu. Jag tror vi är vid någon... Det är din underjordisk bas, va? Underjordisk bas. Okej. Det där är ju en alien. Vi tar upp för han. Boom. Okej, nice. Det kommer flera aliens. Boom. Okej, hoppas inte fler aliens hör mig. Det kommer hur många som helst. Det måste vara en boss level. Det måste vara den sista boss level på den här nivån, mina vänner. Det kommer hur många aliens som helst. Okej, ni kommer lugna. Tom ska rädda er. Utan er hade inte det här gått. Och boom eller bang, du har blåst upp en till nivå. Skulle du vilja att du och jag testar och fortsätta spela och se vad som händer i det här spelet? Ge en tumme upp och en kommentar i så fall. Och du, vi ses snart igen i en ny YouTube-video. Bye bye!